Yarın brun oluyor. Kiste. Precis som jag vill ha den. Vill du prova den också? Ja. Ska vi öppna den? Jag öppnar in den på sen med. Jag kan. Jag ska. Där. Du behöver inte klippa den Nora, för den ligger överallt. Nej, nej, nej. Så. Ja. Åh, hej. Nu då? Ja. Ja. Längtar du efter snön? Ja. Ja.